Socialminister Lena Hallengren kallas till riksdagens socialutskott för en förklaring efter att regeringskansliet vägrar att lämna ut vissa handlingar till Coronakommissionen. Coronakommissionen menar att den behöver dokumenten för att kunna göra sitt jobb, att granska regeringskansliets hantering under pandemin. Det är för mig oförklarligt. Hur då? Jag kan inte förstå varför de inte skulle vilja dela med sig nu när regeringen har gett oss i uppdrag att utvärdera det arbete som regeringskansliet har gjort. Varför är det här viktigt just nu? Därför att vi har väldigt ont om tid på oss. Vi ska vara klara här inom en månad och skicka slutbetänkandet till tryckeriet. Och vi behöver den här informationen för att kunna göra ett korrekt värdering av vad som har skett i regeringskansliet. Socialminister Lena Hallengren vill idag inte ställa upp på en intervju utan hänvisa till regeringskansliets presstjänst som inte heller vill ställa upp på en tv-intervju utan skriver i ett mejl att de inte anser sig skyldiga att lämna ut de här handlingarna.